Jörgen Lennartsson, några veckor in på försäsongen här nu, hur är läget i truppen om vi börjar där? Det är väldigt positiv stämning, grabbarna jobbar på otroligt bra, varit väldigt ambitiösa och målmedvetna här under försäsongen. Kanske lite mycket små skador för att man ska vara hundraprocentigt nöjd. Det är ganska många som har haft skavanker och missat, inte långa perioder med en korta träning här och där. Så att vi har inte haft hela truppen samlad så jättemycket, men för övrigt är det väldigt bra. Kan man gå in på vad det är för typ av skador? Är det för att det är så tung träning nu så, så blir det så? Det hör försäsongen till? Ja, lite grann så är det väl så att man får det i början när man börjar träna. man nästan hur man gör. Sen har vi ju är, ärvde vi ju fyra skador, då, Hult och Stefan Larsson och Järvo och Frick från, från förra året. Då. Men sen har vi fått lite somoga, Ishizaki, Rodén. Eh, Jon och så vidare. Det har varit lite fram och tillbaka på en del. Så att eh, numerärmässigt så har vi inte varit riktigt så många på träningen som vi kanske hade önskat. Vilket också påverkar lite det fotbollsmässiga innehållet. Men eh, det är ju nästan två månader till seriestart så att, det är ingen fara på den delen. Eh, precis som du säger så är det mycket fysträning nu och man ser Janemian håller i många av träningarna. Hur ser din tillvaro ut just nu? Ja, vi har ju, det är ju fem fotbollspass och tre fyspass. Då. Så på förmiddagarna så, så kan man säga att det är fotbollsträning i stort sett varje dag. Eh, mycket inriktat då på försvarsspel och passningsspel kan man säga. Allmänt passningsspel och försvarsspel. Eh, anfallsspelet kommer vi börja med när vi åker till Portugal. Det är ungefär så som planerna är. Och nu så är det dags för årets första träningsmatch borta mot Nordsjälland. Hur tänker man inför en sån match och vad vill man, vad vill man få ut av, av den här matchen? att ja, börja med så är det härligt att börja spela matcher igen och en riktigt bra träningsmatch mot danska mästarna som bara för några månader sedan spelade Champions League här mot Chelsea och Juventus och så vidare. Så att det känns jättebra. Eh, tuff och bra match direkt. Sen är det alltid så träningsmatcher är precis som namnet heter, träningsmatcher. Vilket innebär att det, det, vi, det man får ta hänsyn belastningsmässigt. Det blir ganska mycket byten, man prövar mycket olika matcher och så vidare. så att, Det blir säkert en del byter nu imorgon också. Sen har vi en del spelare som är såna här på gränsen. Hade det varit en allsvensk match hade de spelat. Nu är vi precis i, i början av matchdelen på försäsongen och då kanske vi väljer att de då. det finns några sådana exempel. Eh, så att det, det är alltid en balansgång mellan det kortsiktiga och det långsiktiga. Vi har ju en ny spelare som kommer till oss idag Bangura, hur är läget med honom? Jo, vi hade ett, ett litet snack med, med Bangura här på, på morgonen och resan har gått bra och han är pigg och glad och nöjd och ser fram emot det här väldigt mycket. Så han, han kommer åka med till Danmark och, och säkert spela en stund också. Kul, då önskar vi lycka till. Tack så mycket. Tack.